Men Lars Wallin, som är en väldigt god vän till mig sen typ början på 90-talet, 92. Du har gjort mycket kläder till mig, Lars. Härligt har det varit. Ja, bland annat så har du faktiskt gjort min brudklänning. Ja, vilket minne, vad fint att få vara med och, där. Och då gjorde vi så att du körde tvådelat. Mm. Och det var så bra tycker jag, för jag har ju återanvänt både toppen och kjolen. Och där ser vi kjolen, en gammal bild. Där är Majsan, min dotter Maja, inte så gammal. Förlåt Maja, du kanske inte vill att vi ska visa den där bilden, men där har jag kjolen. Och där har jag en svart topp. Och den där svarta toppen har du också gjort. Men det är väl jättefint att kunna. Ja. Det kanske inte så ofta man kan återanvända brudklänningen. Men det är jätteroligt, tycker jag. Så fint. Är det ovanligt att man återanvänder? Många kanske motiverar att betala ett lite högre pris på att man har en tanke på att man ska återvända den. Eller göra om den och korta den. Men sen, ofta så blir det ju det här, det blir det fysiska minnet för bröllopsdagen. Så att man vill spara den. Ja. Det blir så mycket känslor runt brudklänningen. Så. Ja, för att när man ändå lägger ner pengar på något sånt här vackert. Jag menar, du gör ju fantastiska kreationer. Då känns det ju som en jättetråkigt att bara använda det en gång. Den där kjolen har jag använt massor med gånger, ska du veta. Ja, men det är underbart. Men samtidigt, folk säger så här också, men det är helt galet att lägga de pengarna och den tiden man lägger på en klänning man bara använder några timmar. Ja. Men det är precis det som är energin och magin. Ja. Tänk att få bära någonting som man har lagt så mycket kärlek på. Ja. Det ger ju liksom den här dagen den här extra. Det lyfter den. Ja, jag tycker det är fantastiskt. Men du, vad har du med dig? Du kom ju nu med en bröllopskollektion och du har med dig de här tre klänningarna från den. Berätta lite igen vad det är för någonting. Ja, men när jag jobbar med couturekunder så försöker jag plocka fram personligheten och hitta personligheten i ett bröllopsuttryck så att säga. Mm. Så lite grann så har jag tänkt med min kollektion också, att ha för olika tillfällen, för olika typer av brudar. Från den kanske lite mer klassiska med den här stora siluetten som är mycket med axelbandslöst och lager på lager av spets som liksom svävar runt som ett moln runt hela klänningen. Hur många olika lager, vad har du under den här spetsen? På vilket sätt jobbar du upp den där? Ja, här har vi till exempel ett lager i tunn spets först. Och sen så kommer det ett lager med tyll. Ja. Sen kommer det ett lager med spetstill som är heltäckande. Ja. Och sen är det en chantongsiden under. Och sen massa underkjolar förstås. Och vilket arbete. Men det ger ju den här lite 3D-effekten av klänningen tycker jag. Det här är väl kanske sån här, den här prinsessdrömmen som många har. Men så kanske man gifter sig senare i livet. Ja. Eller man kanske gifter sig för andra gången och har gjort den där prinsessdrömmen. Då skapar jag den här klänningen som är lite mer, den fortfarande har bröllopskänsla, speciellt jag snurrar på den lite så här i ryggen där vi liksom har det lilla släpet och den här lilla rosetten och så. Men funkar liksom kanske till en kund, en brud som är lite äldre eller som sagt var gifter sig andra gången och inte blir vara prinsessa, eller man gifter sig borgerligt eller i en miljö där det kanske inte passar att ha en sån här stor bakelse. Och det här är ju dessutom något som jag kan tänka mig att man kan använda även vid andra tillfällen. Definitivt, där kan man bara ta bort det lilla släpet om man tycker det blir för mycket, så har en jättefin festklänning. Och här har vi något tjusigt också. Ja, jag brukar säga, det är ofta två siluetter och det är Grace Kellys klänning och sen är det Caroline Bessett klänning när hon gifte sig med John Kennedy. Vi har bilder där, har vi en bild på det. Det var ju liksom helt nytt i bröllopsvärlden och det ser nästan bara ut som ett litet nattlinne. Så det här är liksom min version av hennes klänning. Hon var där först med det alltså? Ja, det blev väldigt så här revolutionerande faktiskt i bröllopsbranschen och någonting som man pratar om än idag. Det är de två klänningar man hör mest om tycker jag, när kunder ska referera till någon brudklänning de tycker om. Så det här är så här sidenkrepp som bara hälls på kroppen liksom. Det är bara jättehärligt fall och... Men även den har ju en spännande rygg, för jag gillar ju Men där känns det som att man vill ju vara väldigt slank om man ska ha en sån där. Oj, vad vackert. Det blir lite spett, för det är också så här, i kyrkan så ser man ju, gästerna ser ju ofta bruden bara bakifrån. Så då är det ganska fint att tänka på. Du tänker ju på allt, Lars. Också. Du tänker även på publiken. Även publiken, alla ska få den här upplevelsen. Ja. Du, nu står vi inför att prins Carl Philip och Sofia ska gifta sig här. Mm. Mitten på juni. Jag vet att du ska göra några gäster. En kompis till mig, Elisabeth, bland annat. Ja, trevligt. Ja, det ska bli trevligt. Jag ska följa med henne faktiskt när hon provar kläder och ställer. Ja, vad kul. Men vad tror du om klänningarna på det bröllopet? Vad kommer vi att få se för någonting? Vad tror du, Sofia? Har du hört några rykten? Vad kommer hon ha på sig? Vet du det? Nej, inga rykten alls. Nej. Men så här, personligen, om jag hade gjort klänning så hade jag nog jobbat med spets på henne. För jag tycker hon är otroligt så här, romantisk. Men samtidigt lite kaxiga linjer också. Jag hoppas att hon vågar vara lite personlig och inte försöker passa in för mycket i den liksom kungliga normen. Där. Jag hoppas det. Men jag hoppas också att hon för kungliga traditionen vidare med släp. Riktigt långt släp som bara de kan ha. Det vore också häftigt. Hur mycket tror du att hon tittar på kronprinsessan Victoria och Madeleine på deras klänningar?
Jag tror säkert att det är ganska mycket samtal runt omkring det där. Mm. Och det kan hända att hon väljer att gå på en ganska så här ren silhuett bara för att och inte liksom försöka få för mycket uppmärksamhet på något sätt. Men samtidigt så är det hennes dag. Jag tycker verkligen att hon, jag hoppas att hon går personligt också, att hon känner att det här är min drömklänning. Det ska bli väldigt spännande att se. Ja, det tycker jag med. Och du, hur har du jobbat då med de gästernas klänningar? För du har gjort några till gästerna. Ja, ganska många faktiskt. Ja. Så det är högt. Och vad har du tänkt på då? Personligheten som jag jobbar med och också att det ska funka in i ett sånt sammanhang. Mm. Det är liksom, när det är ett kungligt bröllop så är det ju liksom lite mer sofistikerat. Man kanske inte har den absolut glittrigaste blåsan. Men samtidigt ska det kännas, tycker jag, väldigt kulturigt. För vi kommer se många internationella gäster som vågat ut svängarna och bär många modehus från hela världen. Så att, ja, jag älskar ju de här tillfällena för att det är liksom så sällan vi får se det i Sverige, de här Hollywood-silhuetterna. Ja, det ska bli härligt. Men du måste, är det så att man måste bära vitt? Absolut inte. Och det, om man ska prata trend och så här, så är just det att det kommer in mycket mer färg nu i sådana sammanhang. Till exempel i Kina så är det jättevanligt att använda rött i sin brudklänning. Jaha, varför då? Ja, jag vet inte. Det är någon tradition de har att det betyder någon symbolisk värld. Jag håller på nu med en svart brudklänning och det är lite udda, men just det där, jag tror att det blir viktigare att plocka fram personligheten och då är liksom färgen, de flesta väljer fortfarande vita tonerna, men kanske har ett färgskärp eller något sånt där som plockar upp någonting. Om jag gifter mig sen igen nu då, Lars, eller när jag gifter mig, vad tycker du, vi ska köra tvådelat eller? Då tycker jag vi kör långt, smalt och någon sån här silhuett som du något bara sånt kan glida fram i. Du, då gäller det att jag håller formen. Det gör du.